Filippa Toremås nya barnbesked, bara månader efter sonen Todds födsel. Det var i höstas som Filippa Toremo fick veta att hon var gravid i vecka 23. För 5 månader sedan föddes sonen Todd. Nu berättar Filippa om barnplanerna. Influensören Filippa Toremo, 26, hade tidigt under hösten problem med magen, vilket hon till slut gick till läkaren för att kolla upp. Något hon inte visste då var att hon var gravid, och att graviditeten vid det laget redan gått så pass långt att det var för sent för att göra abort. Det var i en känslosam video på Instagram som Filippa berättade att hon var gravid och känslorna kring situationen. Filippa Toremås nya barnbesked, 5 månader efter förlossningen. När Filippa fick veta att hon var gravid hade hon full koll på vem pappan var, nämligen en kompis till henne. Kit Ahlman och Filippa blev ett par först efter att sonen Todd föddes i februari tidigare i år. Hela den här resan har ju blivit lite tvärtom vad andra brukar göra. Först blev jag gravid, sen fick vi barn, sen flyttade vi ihop och nu är vi ett par. Det är nu nyligen vi blev flicka och pojkvän. Det känns väldigt kul, har Filippa tidigare sagt till Expressen. Trots de blandade känslorna kring att vara gravid i vecka 23 utan att veta om det så blev dagen då Todd föddes en av de lyckligaste dagarna i Filippas liv. När frisören Emil Johansson gästar hemma hos Filippa i YouTube-serien Badrumsskåpet avslöjar Filippa att hon mer än gärna vill ha fler barn i framtiden. Ja gud ja, jag hade ju velat bli gravid nu. Fast vi kommer vänta lite, det blev ju lite mycket där. Svarar Filippa på frågan om hon kan tänka sig fler barn i framtiden. Filippa verkar minst sagt älska livet som mamma och med facit i hand blev allt bra till slut. Men när nästa barn kommer hoppas hon på att kunna njuta lite mer av graviditeten. Jag tror inte jag njöt riktigt av att vara gravid, så nästa gång kanske jag kommer göra det, säger Filippa,